Varmt välkommen till volvosweden.se och vår YouTube-kanal. Idag tänkte jag vi skulle byta bränslefilter på den här Volvo S80. Och sen tänkte jag vi skulle byta bränslefilter även på den här. Den här Volvo V70 har vi hållit på med ett tag. Vi har ju bytt momentstag och handbromsvajrar och lite allt möjligt på den här för att den ska kunna gå igenom besiktningen. Och nu har vi ju lyft upp den här på pallar, så att nu är det bra tillfälle att byta även bränslefilter på den här bilen. Så att jag har köpt ett bränslefilter här åt både S80 och V70 här. Så att ni får väl följa med på bägge bilarna och byta ut det här. Man ska byta bränslefilter vart 18,000 mil. Eller vart sjätte år, beroende på vilket som kommer först här. Och nu vet inte jag alls när det här bränslefiltret på den här S80 är bytt. Och heller inte på V70. Så att vi kör två flugor på en smäll här och kör bägge bilarna på en gång här. Så att ni får väl hänga på. Nu kör vi igång videon. Det är lite saker man behöver ha när man byter bränslefilter här då. Det är att det kommer att droppa lite grann när vi tar loss bränslefiltret under bilen. Då är det bra att samla upp allting så att det inte hamnar på golvet direkt. Sen behöver vi ha möjligtvis en sån här polygrip. Eller alternativt en tång eller någonting. De kan sitta hårt de här spännena så man knäpper loss själva bränslefiltret. Det är två knappar på sidan som man klämmer åt. Men de kan ju ha setat länge så de sitter de ju fast. Och sen är det bäst man kan rengöra lite grann på de här knapparna. Så man kanske behöver köra lite 556 eller VD40 också. Så att de här grejerna är det enda vi behöver ha för att kunna byta det här bränslefiltret då. Så, nu köpte jag ju de här som kallas för Ridex. Och de har nu ju artikelnummer på här om ni skulle behöva ha. Jag ska zooma in lite grann så att ni ser artikelnummer på. Och det här är ju till S80 och V70. S80 är ju från 2001 och V70 är från 04, så att det är det här artikelnumret på bägge bilarna det här då. Så där, då är vi under bilen här då och tittar på den här V70s bränslefilter här. Oftast är det ju så att bränslefiltret har en pil på hur den ska liksom monteras. Och pilen betyder att då ska du ha den sidan mot framsidan av bilen så att säga, alltså i bilens riktning. Och som jag såg då på vårat bränslefilter så finns det ingen pil. Så att ibland kan det vara så att det inte spelar någon större roll vilket håll det är heller man monterar filtret. Men vi ser ju här på det här filtret som vi har på V70 här. Så att, och i bilens riktning, det är ju för er till vänster i bild här. Så att vi monterar bränslefiltret precis som det här gamla sitter. Så att ofta ser man ju en kupformning här i på den sidan utav filtret. Att den är lite kupad. Sen är det mera platt på den vänstra sidan där. Så att vi monterar filtret precis som det här sitter då. Så att vi ska... Jag har öppnat ett sånt här Ridex-filter här och kikat. Men det finns ingen pil på det här. Så att då gör vi så att vi monterar det här filtret som det sitter under V70 som sagt då. Och då sitter den på det här viset. Så att så här, åt det här hållet så monterar vi filtret då. Och artikelnummer hade ni redan fått, ja precis. Så att vi slänger oss under bilen nu och tar bort det här gamla bränslefiltret. Nej, ni kanske ser den här lilla ventilskyddet här. Den skruvar ju loss. Sådär. Och sen kan man då lufta systemet här. Eller ja. Vi släpper lite grann på trycket här. På den här. Oj, vad rinner.
så tar vi bara, trycker med en liten skruvmejsel på den där lilla ventilen där inne, så kommer ut lite bensin där. Och här gäller det, här kan man ju ha på sig faktiskt skyddshandskar utan att skämmas. Bensin är inte så roligt att få på sig. Det är lite obehagligt. Så va? Och så tar vi den här stålborsten här också och borstar rent lite grann här. Runt omkring den här knappen här som vi ska... trycka på här. Ja, den där var inte så smutsig den där sidan. Men jag kan ändå ta, kommer inte åt så pass bra här när man ligger upp och ner på den här, på golvet här. Det är inte så jättetrevlig ställning det här. Så. Men då får det räcka här. Vi ska göra rent lite runt omkring de här två anslutningarna med lite, antingen lite VD40 bara spraya på så att det droppar ner här. Eller också lite bromsrengöring. Så att vi gör rent det här innan vi försöker lossa på dem där så att det inte kommer in någon smuts i slangarna. Så, nu hade jag en sån här flaska med, vad heter de? V5. Jag tror det är Lidl som säljer de här. Det här kan vi ju köra rent i den med. Så. Och sen kör vi rent även lite grann här också. Så. Torkar vi av lite anslutningarna här innan vi lossar på dem. Så va. Och nu ska vi börja lossa på den här då. Och då kan... vi ska se här om vi kan... alltså trycka in den där rackaren här. Sådär va. Ser ni? Och det är ju tur då att man har en sån här hink under så att man får upp det mesta. Sådär va. Nu håller vi ett tag där. Så va. Och jag behöver inte säga det att gnistor och cigaretter när man håller på med det här, det är ju ingen, det är ingen smart idé. Så, då har vi fått bort den anslutningen där. Vi kan spraya på med lite rostlösningsspray den där. Så va. Då ser vi här att det är en 12 mm här och den här har jag sprayat på med lite
Lite rostlösningsspray där. Nu ska vi se här om vi kan. Där har inte blivit på länge än där. Ja, jag vill ju gärna fixa den här bulten till den här hållaren så att det hålls ordentligt. Men jag vill ju gärna inte borra precis just här. För att det sitter ju kvar en liten bit kvar i den här hålet här som vi måste borra ut. Och det vill man ju gärna inte borra här hur som helst när det är massa bensin överallt här. Ja, ni ser den första bensinslangen här. Jag tror att vi kör runt den här bara för att vara på säkra sidan. Om man nu inte vill hålla på och borra i den här i närheten av bränsleslangar och grejer. Vilket jag tycker är, ja, det är klart mycket smartare kanske att göra det här. Men att vi försöker och montera bort hela den här balken här. Eller den här hållarbalken som man sätter själva pallbocken på här. Hela den här, den sitter med 1, 2, 3. Och sen har vi en liten bult här också. Så att vi måste göra så här att vi ska flytta på pallbocken lite grann. Så sätter vi den på den här sidan istället. Ska se här. Vi tar den på den här balken istället så länge. Och sen ska vi ta och montera bort den här hållaren här då. Så att ja, när vi gör så att vi flyttar oss lite. Vi flyttar domkraften lite grann. Då har vi ju fått ur den här plattan här, där som man egentligen ställer pallbocken på där bak. Den ser ju då ut på det här viset. Och här ser vi då att den här är ju den här som gick av här. Där ska bränslefilterhållaren sitta.
Så att nu kommer vi åt lite bättre här och kan borra ut den här. Och den här sitter ju med två stycken 17 mm och en lång rackare som är 15. Och sen har du liksom en sån här hållare där inne som håller bromsröret på plats. Den sitter ju då precis i den här lilla möttern här. Och där måste man då skruva ut för att få loss liksom den där hållaren som håller i bromsrören där bak. Så att nu ska vi i alla fall försöka borra ut den här stumpen som varit kvar här då. Så ska vi försöka göra ett gänga om den där lite grann. Så ska vi se. Eller vi kanske kan till och med borra ut den där så att vi får in en ny mutter där bara. Eller en ny bult menar jag. Där, vi gör ett litet hål här först så att vi får. Så. Och så ska vi försöka borra ut den där rackaren nu då. En hård bult som sitter här. Eller bil. En 5,5 mm borr här då, så att vi tar lite grann i taget här för att kunna göra den här lite större, det här hålet här. Borren också här för att vi ska kunna göra lite gängor på den där rackaren. Ja, vi kör en 6 mm borr här också så vi gör den lite större. Jaha, då är det lite rörigt här, men vi ska försöka göra nya gängor på den här hålet här som sagt. Och då har jag en sån här som man gör lite gängor på här och skickar ju på lite olja på den där. Och sen snurrar man lite så här. Och sen går man tillbaka lite. Snurrar. Så, tillbaka. Snurrar. Och där, då har jag lyckats gjort lite nya gängor med en sån här gängtapp här då. Och sen hittade jag en ny sån här liten bult här så att nu kommer ju det här fungera hur fint som helst den här. Ja,
det är jättefina gängor nu på den här. Så att då är det färdigt i alla fall. Då har vi den här som sprillans ny igen, den här bulten. Det här hålet menar jag. Där då hittar jag en liten sån här stålborste grej här, så att vi ska ju rent den här lite grann här. Och den här var ju jättesmutsig, den här. Lerigt under. Så, vi ska borsta rent den här nu då. Jag tog ju alla batteriet helt sikt. Ja, de har tappat grejer och kanske lite. Snyggat upp den här bakaxelfästet, lyckas jag hitta på att det heter. Ja. Men hittar inga åtdragningsmoment till de här bultarna här, som sagt. Så att det kanske ni kan hjälpa till med och fylla på i kommentarsfältet här nere. Och nu har vi i alla fall fixat till så att vi har hela gängor på bensinfilterhållaren här. Och sen har vi då den andra lilla bulten här, den som håller själva hållaren till den här bromsrörsmojängen där. Den har vi också där. Den var lite klurig att komma åt när man skruvade av den här, men nu gör vi så här. Vi slänger oss under bilen nu och monterar det här på plats. Och nu kommer jag dra åt de här bultarna, som sagt. Jag hittar inga återövningsmoment till de här. Men det måste ju finnas någonstans. Så vi slänger oss under bilen. Tumma upp, klipp gärna och glöm inte prenumerera. Nu kör vi vidare. Och sen tar vi 15 mm bulten här. Här bort. Den är 15. Och det är den här jättelånga bulten. Vid bakhjul här, och den som är lite svår att komma åt, ser ni, det är ju att man får ju kanske säkert hissa upp den här plastskyddet lite grann så att man kommer åt den här bulten. Hoppas jag får fokus på det här också. Ska vi se. Och det är ju den här inne ska det sitta en 12 mm bult här. Den håller liksom hela den här broms
bromsrörsfästet här och hela alltihopa där med bromsslang och hela alltihopa. Så att den där är ju lite svår att komma åt den där. Så att man måste nog, det är nog bäst att hissa upp själva plasten så att man kommer åt bra. Sådär va. Då sitter ju den bulten där inne också här. Så, då drar vi åt de här andra bultarna här så att jag bara kolla så att slangarna är hela där. Eller så att de är fria menar jag. Så att de inte är klämd någonstans. Ja. Ska vi se här. Återhållningsmoment det ska vara på den här. Så att då hoppas jag att ni kan fylla på med. Som sagt. De satt inte så hårt när jag skruvade av dem där. Så att jag tror inte att de sitter så där jättehårt direkt. Och så tar vi den här långa 15. Sådär, nu. Så. Då var den på plats igen där. Och då ska vi bara kunna sätta dit bränslefiltret. Och bränslefilterhållaren. Nu när gängorna är fixade så fint där. Så att vi tar och hämtar bränslefiltret så monterar vi på det på en gång. Där då har vi ju bränslefiltret här på plats då. I den här hållaren. Och då ser ni den här klacken här på framsidan här. Den ska hålla i den här platta sidan på kanten här. Så att det kan man ha som liten referensplats där. Att den ska in på det där viset. Och så nu när vi monterar det här filtret. Så då kan det vara bökigt att få det här på plats. Med de här hålen. Så kan man ta hjälp av en sån här. Så då sätter vi den bara så där. Sätter vi den så att den håller sig på plats där, så slipper man hålla på och trycka allt vad man har här. Så får man lite hjälp med att placera skruvhålen här under bilen så att säga. Men ja, nej, men jag tycker vi slänger oss under bilen nu och monterar det här på plats äntligen. Vilket skit det blev det här. Men det ordnade sig till sist. Så där. Då har vi skruvat fast filter på plats här. Ja. Så då. Och då ska vi kunna släppa på de här så. Så, sådär va. Så, vad med det? Och då tar vi den. Sådär. Sådär va. Första inne. Och sen har vi den här ventilskyddet också. Den får vi inte glömma. Inte för att man behöver ha den. Men det känns ju bättre när alla grejer är på plats där de ska vara. Så
Där var den här. Sådär va. Och då ska vi även klämma dit den där rackaren. Så va. Så. Då har vi bytt bränslefilter på en Volvo V70 från 2004. Men det har varit mycket krångligare än vad vi hade tänkt oss. Så att tyvärr så räckte det bara till den här videon på hur man byter bränslefilter. S80 finns det ingen tid över. Så jag tycker ni gilla gärna klippet och tryck en tumme upp om ni tycker den här var intressant. Och glöm inte prenumerera på kanalen. Så ses vi i nästa video. Och innan vi säger tack här så måste vi kika sen när vi startar bilen att det här är helt tätt det här. Så att man kommer ihåg att göra det. Men jag säger tack för mig nu. Så ses vi i nästa video. Hej! Bonusmaterial här. Vi ska försöka att såga upp det gamla bensinfiltret. Får vi se hur det ser ut. Så att, och då kör man inte med vinkelharre. För då vi kör med sån här traditionell. Sådär ja, då har vi ju sågat upp det här. Ska vi se hur det här ser ut nu då? Ja, sådär ser det ut. Okej. Okay. Se hur det här ser ut, det här filtret så här.
Jag tror nog att det är smutsigt, det tror jag nog, men... Jag trodde det skulle vara lite värre, men... Ja. Ja, så ser ett bensinfilter ut i alla fall. Så det var lite bonusvideo på det här. Så att... Ja.